Ja, då har du en takbox för första gången på riktigt på din bil. Ja, det blir jättekul. Spännande. Vad har du för förväntningar? Ja, dels att få med mig lite mer saker. När man är fälthandelsbanbyggare så blir det gärna fullt i bilen. Och ska man ha hunden med sig så är det smidigt att lägga upp lite saker där uppe istället för att ha det i bagagen. Det här med säkerheten, är det någonting du har tänkt på? Absolut. Nu samma där med våra MIM-hinder som vi bygger. Det är mycket säkerhetstänk där, så det ska bli spännande att prova MIMs takbox. Ja, mycket hästsport i sommar. Det blir en del. Framförallt Segersjö, där MIM är med som sponsor. Sen blir det lite andra småtävlingar fram och tillbaka.